Kammaren övergår då till att debattera näringsutskottets betänkande 3, utgiftsområde 21, energi. Talmannen och gruppledarna har kommit överens om följande regler för utgiftsområdesdebatterna. Fri replikrätt ska gälla för den första omgången talare, den så kallade utskottsrundan. Statsråd som deltar har också rätt till fri replikrätt på ledamöter i utskottsrundan. Ett replikskifte vid fri replikrätt kan omfatta högst två repliker. Den första repliken får inte överstiga 2 minuter och den andra repliken får inte överstiga 1 minut. Talartiden begränsas till 8 minuter. Och ordet går först till Lotta Olsson, Moderaterna, för anförande. Varsågod. Fru talman, jag vill börja med att yrka avslag till regeringens proposition till fördel för Moderaternas särskilda yttrande. Energipolitik är så mycket större än just bara energipolitik. Sverige har en lång historia med god tillgång till energi. Vi har haft energi där vi behövt den och i den tillgång som vi behövt. Och när den tog slut så hittade vi nya lösningar. Vår gruv- och järnstålindustri och våra sågverk har alltid krävt mycket energi. Man använde skog som bränsle och byggde ut vattenkraften. När skogen tog slut så var det inte möjligt att transportera timmer och malm, så byggde man ut järnväg och skapade nya industriorter. Det finns mycket arbete nedlagt för att nå vår framgång som industrination. Vår energihistoria är mycket också vår industrihistoria. Det var industrin allt börja som sedan ledde till den stora moderniseringen av vårt samhälle. Fru talman, det var ju först långt senare som energi producerades i någon mer industriell form som skulle användas i våra hem. Det har varit en del av den goda svenska ekonomiska utvecklingen. Vi glömmer gärna bort att Sverige för 150 år sedan var ett av Europas fattigaste länder. Det var först i samband med industrialisering och den svenska ekonomin tog fart som vi fick utveckling av vår levnadsstandard. Fru talman, den framgångsrika svenska industrin var och är fortfarande beroende av billig och pålitlig energi. Nu står vi inför en ny typ av industrialisering. Digitaliseringen och AI kommer, och om vi kan hantera det rätt kommer det att innebära en ny positiv samhällsutveckling. Men detta kräver precis som förra industrialiseringen billig och pålitlig energi. Vi har dessutom den stora klimatutmaningen att ta ansvar för. Ny billig energi måste ge så lite CO2-utsläpp som möjligt. En ökad elektrifiering av samhället gör att vi långsamt håller på att lämna petroleumsamhället och petroleumåldern bakom oss, vilket dagens teknik kan bara skapa i dagens teknik kan bara skapa tillräcklig mängd via kärnkraft som en del i energimixen för att nå dit. Vind- och solenergi har ännu inte kunnat lagras i tillräcklig omfattning för att ersätta kärnkraften. Också de dagar det inte blåser och solen inte skiner måste elektrisk energi finnas, annars stannar hela vårt elektrifierade samhälle. Kärnkraften ger oss möjligheter att fortsätta vara konkurrenskraftiga, att fortsätta att utvecklas som välfärdsstat och att fortsätta att driva på innovationer för en fortsatt utveckling av det moderna samhället. Sverige har faktiskt en unik chans att fortsätta att vara ett av världens mest innovativa länder. Tack vare billig och säker energi, något inte alla länder har. Men det kräver att vi nu tittar framåt och inte bakåt. Och det kräver att vi kan ompröva tidigare överenskommelser som rustar oss för framtidens utmaningar. Precis som vår historia visar, förändras och förbättras hela tiden vår teknik och våra industrier. Fru talman, därför är en ny energiöverenskommelse helt nödvändig. En överenskommelse där riksdagens partier så brett som möjligt försöker komma överens om framtidens energipolitik.
Överenskommelsen från 2016 behöver nu ses över och uppdateras. Det är också så att det mesta som fanns med i energiöverenskommelsen från 2016 idag genomförts. Vi behöver nya mål och nya utmaningar och därmed också en ny energiöverenskommelse. Vi behöver politik som tar tag i de stora utmaningarna vi ser. Vi behöver politik för framtida effektbehov och leveranskapacitet. Vi behöver ändra energimålen till att vara fossilfritt istället för förnyelsebart. Detta skulle öppna för mer kärnkraft i framtiden, vilket behövs om vi ska klara klimatmålen trots större behov av energi. Kärnkraften är det energislag som just nu har den lägsta utsläppet av CO2, och det finns ingen klimatfördel med att stänga kärnkraftverk i förtid och ersätta med någon annan, som exempelvis vindkraft. Däremot är allt vi gör för att sänka den fossila energin avgörande för klimatet. Fru talman, regeringen har inte hörsammat att vi från moderat håll sett att vi behöver omförhandla trots att vi tydligt påtalat detta, och heller inte varit öppna för största möjliga samsyn i riksdagen. Detta är inte att ta ansvar för långsiktigheten, en långsiktighet som branscherna så mycket frågar efter. En långsiktighet som inte lägger en våt filt över utvecklingen utan bejakar allt det som nu händer av utveckling. Regeringen verkar vara mer upptagna av att se sina egna partiers väl än klimatet och den svenska konkurrenskraften. Energifrågan är för viktig för det. En regering med stöd av enbart 37% av riksdagen utan stödpartier borde arbeta på ett mer inkluderande sätt. Fru talman, ett sätt som möjliggör framtida energipolitik med lösningar av de problem vi ser. Vi har ända sedan april klargjort att målet på 100% förnybar energi borde omprövas mot fossilfri energi. Därför är nu tid att visa på vår stora oro för energiöverenskommelsen från 2016, att den inte håller, och lämna den. Vi kommer söka så brett stöd som möjligt bland riksdagens partier för en ny energiöverenskommelse. För den svenska konkurrenskraftens, för klimatens och för alla våra barns skull. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och på Lotta Olssons anförande har Rickard Nordin, Patrik Engström och Birger Lahti begärt replik. Ordet går först till Rickard Nordin, Centerpartiet. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Lotta Olsson pratade mycket om billig energi. Jag har en väldigt enkel och rak fråga till Lotta Olsson. Kan hon nämna ett enda kärnkraftverk någonstans, någon gång, som byggts på marknadsmässiga villkor utan statliga subventioner och utan statliga pengar? Tack så mycket. Lotta Olsson, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Det kan hon inte, men de är också byggda för väldigt länge sedan. Och det är inte heller så att vattenkraften eller vindkraften är byggt utan statliga pengar. Vi har pyntat in mycket för att initiera vindkraften. Vi har pyntat in enormt stora naturtillgångar och pengar för att bygga ut vattenkraften när vi gjorde det. Jag tror inte ens att vattenkraften hade varit möjlig att bygga om den skulle hända idag. Det var enormt stora uppoffringar som Norrland fick göra för den vattenkraft vi faktiskt har. Så att, jag tycker den frågan är egentligen irrelevant. Tack. Tack så mycket, Rickard Nordin. Slutreplik, varsågod. Jag noterade att Lotta Olsson inte kunde nämna något sådant. För det existerar nämligen inte. Inte någon gång i världshistorien har det hänt. Det som däremot händer nu är att vindkraft och annan kraft som är förnybar byggs ut på marknadsmässiga villkor. De behöver inte stödsystemen längre. Och ändå står Lotta Olsson och pratar om att vi ska ha billig energi och att det är kärnkraft. Men det finns inte. Det är anomalier. Det finns inte, existerar inte kärnkraft som är billig. Den kräver statliga subventioner. Är Moderaterna beredda, om vi nu ska ha mer kärnkraft i Sverige som Moderaterna säger, beredda att lägga in statliga subventioner för att få till detta? För det är nämligen enda sättet. Så Moderaterna och Lotta Olsson, vill ni ha statliga subventioner till kärnkraften? Tack så mycket, Lotta Olsson, Moderaternas slutreplik. Tack, fru talman. Vi kan ju börja med att använda de kärnkraftverk vi faktiskt har tills deras livslängd är slut. Där sparar vi enorma resurser. Det är ju också så att det inte är helt utan naturresurser att ställa upp ett vindkraftverk. Det finns inget gratis tyvärr när det gäller energi, och det borde Rickard Nordin veta. Allt har ju haft puffpengar när det startade, och vindkraft, jag har själv några vindkraftsandelar, och jag
jag vet att det var inte utan att staten satsade pengar som den här utvecklingen kom igång. Så jag tycker det är rätt så oinitierat varför man bara angriper kärnkraften i det här. Det har varit som alla våra energislag, och det var inte gratis när vi högg ner hela våra skogar och byggde ut vattenkraften i Sverige som vi gjorde för 150 år sedan heller. Så jag förstår inte ens frågan varför just det är ett enda energislag som ska angripas på det här sättet. Tack. Tack, då var replikskiftet avslutad. Nästa replik går till Patrik Engström, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, energipolitiken är långsiktig och till stora delar bygger den på energiöverenskommelsen. Vi kunde igår konstatera att Moderaterna inte längre orkade stå upp för en långsiktig energipolitik. Det är inte befogat eller vuxet för den delen att lämna en överenskommelse som är så avgörande för landet. Situationen riskerar nu att skapas en osäkerhet och oro bland energiintensiva företag och industrin. I en tid som är så avgörande för att klara klimatomställningen. Ni sviker också företag som har satsat i förnybar produktion efter energiöverenskommelsen. Vi riskerar nu att gå miste om många stora investeringar på förnybar energi på grund av detta. Och jag kan konstatera att kan man inte lita på överenskommelser att de håller, så finns det ingen idé att göra sådant. Och vad jag kan utläsa av anledningen till att Moderaterna vill lämna energiöverenskommelsen, det är att man ska rädda kärnkraften från marknaden. Så min fråga måste bli i och för sig liknande Rickard Nordins fråga. Ska vi statligt subventionera kärnkraften? Eller är det så att vi elkunder, ska betala priset för ny dyr kärnkraft? Tack så mycket. Lotta Olsson, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag skulle vilja vända på frågan. Vem ska betala för att vi inte kan etablera företag i Skåne? Vem ska betala för att vi inte kan etablera företag i Stockholm? Vem kan betala för att vi inte ska kunna etablera företag i Västerås? För så här ser det ut. Bristen på energi står precis vid dörren. Och det är också så att Ygeman har förnekat det här hela tiden, men ändå så, vi har ju haft uppe det här i debatt och varit väldigt tydliga med att vi ser de här problemen komma, och ändå så har han tillsatt ett krispaket nu. Och det är väldigt konstigt, tycker jag, att man tillsätter ett krispaket för ett problem som inte ens finns. Och det är väl det här som beskriver den socialdemokratiska syn på energipolitiken. Vi stoppar ner huvudet i sanden, och då finns inte problemet. Men det är ju inte så. Folk där ute som investerar i företag och som investerar i förnyelsebart, de är ju smartare än så. De ser ju de här problemen komma. Och det är ju inte så att vi kommer att få energi över. Vi kommer att behöva mera energi, mycket mera, eftersom både vår industri, vårt transportsystem, och både du och jag har ju varit på både varit på ett seminarium här på morgonen, och där ser man att sjöfarten vill också gå över till förnyelsebara bränslen. Så att jag förstår inte problemet att det här skulle vara ett svekdebatt mot det förnyelsebara, utan tvärtom, vi måste använda hela paletten för att klara energiutmaningen. Och samtidigt så måste man kan ju inte som regering med 37% mandat i riksdagen tro att man kan säga att så här har vi alltid sagt och så här ska vi göra. Man måste söka breda överenskommelser, och det är ju ett politiskt dilemma, absolut, men vi har verkligen sedan ett halvår påtalat detta. Tack. Tack. Patrik Engström, Socialdemokraternas slutreplik. Tack, fru talman. Jag tittade på produktionen idag, 09:27. Kärnkraften producerade 7541 megawatt exempelvis. Vindkraften producerade 7267 megawatt. Vi exporterade 5246 megawatt.
Så den här krisen som Lotta Olsson, Moderaterna och i och för sig KD också pratar om på energiområdet, den är helt väl, den stämmer inte tycker jag. Utan på något sätt för mig så framstår Moderaterna som någon form av kärnkraftssocialister. Där kärnkraften gestaltas som samhällets framtidshopp. Det får kosta vad det kostar vill, men uppenbarligen ska man ha kärnkraft till vilket pris som helst. Och Sverige behöver inga kärnkraftssocialister. Tack. Tack så mycket, Lotta Olsson, Moderaterna. Slutreplik. Tack så mycket, fru talman. Det är väldigt spännande att man använder socialist som något nedsättande. Och det kan jag stå bakom, men det var väldigt förvånande att Patrik Engström använde socialism som något nedsättande. Men minister Ygeman har ju sagt att vi behöver ett krispaket i Skåne. Jag förstår inte hur man kan ha två olika synsätt. Ett i näringsutskottet och ett annat på ministernivå. Men ni har ju tydligt bejakat att vi faktiskt har ett problem. Och samtidigt, om vi exporterar vindkraft, jättebra. Men vad gör vi när vi inte har vind eller sol och vi inte har kärnkraften? Ska vi importera då fossil energi från Tyskland? Eller hur har regeringen tänkt att få till det här? För det är ju faktiskt det som är dilemmat de dagarna. Tack så mycket, fru talman. Tack så mycket. Därmed var replikskiftet avslutat. Och nästa replik går till Birger Lahti, Vänsterpartiet. Nästa replik går till Birger Lahti, Vänsterpartiet. Lotta Olsson har ytterligare en replik. Jag trodde du skulle ha en för... Ursäkta mig. Självklart. Tack, fru talman. Och tack för Lotta för din anförande. Jag fastnade för en sak när Lotta Olsson gjorde sitt anförande. Du berättade så fint om vårt samhälle i Sverige, hur vi var 150 år sedan, det fattigaste landet i Europa faktiskt, det stämmer. Och mycket har att göra givetvis med industrialiseringen. Och sen finns det givetvis en historiebeskrivning om varför vi blev det. En del av det härstammar givetvis till det som Lotta Olsson tog fram. Det är med att vi hade en industri som fick billig energi. Men sen finns det givetvis, jag är stolt över att säga att det kom socialistiska reformer som gjorde att vi blev det mest jämlika landet i Europa. Som högern har röstat nej till varje gång. Ska jag läsa något från listan som har 40 reformer som ni har röstat nej till varje gång? För den är lång. Så jag vill bara fråga Lotta Olsson. Hur bra tycker att du är att göra en framtidsanalys vad som händer i samhället? För ni har röstat nej till allt 8 timmars arbetsdag. Till socialreformen som ger sjukförsäkring, A-kassa. Allt har ni röstat nej till. Hur bra tycker du att ni har gjort en sån här framtidsanalys vad som händer i samhället? Tack, fru talman. Tack. Lotta Olsson, Moderaterna, varsågod. Tack, fru talman. Det är naturligtvis så att man behöver ha en god ekonomisk utveckling för att man ska kunna sprida välståndet. Och det är ju också det som är precis energidilemmat i hela världen. Vi ser Indien och Kina där man eldar enormt mycket fossila bränslen nu. Och det är för att lyfta folk ur fattigdom. Och så var det även i Sverige. Och naturligtvis så fanns det krafter som kanske inte såg att man hade råd med saker. Jag var inte med då, så jag tänker inte ens försvara eller så. Men min ingång i det här är att vi ska fortsätta vara ett välfärdsland. Att vi ska ha den komfort som vi har idag och även förbättra den. Och då krävs det att vi, om vi ska ligga på den nivån vi gör idag, då krävs det att vi även i fortsättningen har väldigt fina produkter. För det är ju så att vårt stål är inte bulkstål som massproducerat i billiga artiklar i saker, utan det är det finaste stålet. Vi har det finaste träet och vi har jättemycket fina produkter. Och då krävs det enormt mycket energi. Och skulle vi då säga att nej, men det här ska vi inte ha i Sverige, för det här kan vara smutsigt och dra mycket energi, och varför ska vi ladda på med så mycket, då kommer vi också få betala ett pris för det. Och då, det är alltid så ändå i samhället, oavsett man finns i Birger Lahtis parti eller mitt, så är det ju småfolket som får det sämst. Och jag vill inte bidra till att vi ska gå tillbaka i utvecklingen, utan tvärtom, vi ska stärka vår roll och fortsätta att bygga välfärdssamhället. Det tycker jag är enormt viktigt. Tack så mycket, fru talman. Tack så mycket, Birger Lahti, Vänsterpartiets slutreplik. Tack, fru talman, och tack ledamoten Lotta Olsson för svaret. Jag håller med om att vi har
ett läge i samhället där vi måste ta ställning till att hur ska vi bli det här välfärdslandet som även visar till de här kommande generationerna. För de har krav på sig. Det är inte för intet att det finns som Google, de här köper upp vindkraftsproducerad el 10 år fram i tiden. För att de vill inte ha kärnkraftsel. Och ledamoten var själv lite grann inne på det här. Vem ska betala för de här underskotten som du hade några exempel på? De underskotten beror inte på att vi inte har el. De beror på att vi inte har nätkapacitet. Och de har ingenting med produktion att göra. Och då finns det bara att fråga sig. Är det bättre att ha vindkraftsel som kostar 34 öre kilowatten? Eller ny kärnkraftsel som kostar över 1 spänn per kilowatt? Tack för talman. Tack så mycket. Lotta Olsson, Moderaterna, slutreplik. Självklart är billig energi, fru talman, enormt viktigt. Och det är också så att vi har kärnkraftverk som kommer att kunna gå många år fortsättningsvis till en väldigt billig kostnad. Till ett mindre klimatavtryck än vad det skulle vara att ställa upp nya vindkraftverk som heller inte lever hur länge som helst. Och som också kostar vad det gäller att tillverka, vad det gäller att ställa upp, vad det gäller att gräva vägar, vad det gäller att dra ledningar, vad det gäller att skapa ny infrastruktur. Så det finns verkligen ingenting som är gratis. Och samtidigt så går ju utvecklingen även inom kärnkraftsområdet framåt. Och vi har ju också yrkat på att vi ska satsa mera på forskning på det här området. Både i Sverige men även, vi vill ju också ha det inom EU. Och det är också så att hela Europa måste stå sig i den här konkurrensen. För vi har konkurrenter där ute och jag vill inte att svenska folket ska få betala för att vi inte har varit framsynta när det gäller energifrågan. Tack så mycket, fru talman. Tack så mycket. Då var samtliga replikskiften avslutade och vi återgår till talarlistan. Nästa talare för anförande är Mattias Bäckström Johansson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman, vi debatterar idag näringsutskottets betänkande nummer 3 som då avhandlar utgiftsområdet 21 för energi och jag vill inledningsvis yrka bifall till reservationen i betänkandet. Ja, det har hänt en hel del sedan motsvarande debatt ägde rum från föregående år. Det har blivit uppenbart för åtminstone 2 partier, Moderaterna och Kristdemokraterna, som nu lämnat den befintliga överenskommelsen att det saknas åtgärder i den befintliga överenskommelsen för att lösa de problem som vi står inför. Men även att det finns saker som behöver reformeras, vilket har varit Sverigedemokraternas hållning sedan överenskommelsen slöts. Och givetvis är det ju någonting som välkomnas från vårt håll och mig och som ger hopp om en ordentlig tillnyktring inom svensk energipolitik där åtminstone nu Sverigedemokraterna, Moderaterna, Kristdemokraterna och Liberalerna har många gemensamma förslag. Det arbete som har pågått parallellt jämte energipolitiken är ju initiativen för ett fossilfritt Sverige där bransch efter bransch har redovisat färdplaner om hur man ska nå fossilfrihet. I dessa planer har det varit tydligt att det är något som kraftigt kommer att öka elbehovet. Då det ofta är el som energibärare som används för att minska just sitt fossila beroende. Samtidigt så kan vi då se en samhällsutveckling med en allt snabbare takt och grad av elektrifiering i transportsektorn. Vid etablering av serverhallar, vid byggandet av batterifabriker. Något som också ytterligare kommer att driva på det elbehov som vi ser i framtiden. Och det är nu mer då en uppfattning som delas mer eller mindre av samtliga aktörer. Men ska just dessa ambitioner kunna bli verklighet så krävs det givetvis att det finns ett vederhäftigt och robust kraftsystem där man vet att elen är tillgänglig när man behöver den. Något som är den empiriska bilden och som även varit en förutsättning för att kraftsystemet ska kunna vara den typ av möjliggörare. Men som energipolitiken främst nu utformas av regeringen, påhejade av Vänsterpartiet och Centerpartiet, där man uppenbart är fast beslutna om att göra det svenska kraftsystemet än mer värdeberoende, där man fortsatt brett satsar på bidrag, subventioner, främst till de intermittenta kraftslagen. Och för vissa av dessa partier så är det väl uppenbart att det kanske just är strävandet efter ett totalt avskaffande av kärnkraften som utgör någon form av slutmål. Noteras kan ju dock att den här strävan för deras del överskuggar exempelvis utsläppen av just växthusgaser som trots det höga tonläge som har funnits i debatten har pendlat mellan att vara svagt ökande eller konstant från Sveriges sida sedan Miljöpartiet tillträdde i regering.
Men ska kraftsystemet kunna vara en ordentlig möjliggörare för andra sektorer så krävs ju här ett omtag. Då vi redan nu har allt svårare att hantera den uppkomna effekt- och kapacitetssituationen. Samtidigt som vi ser att det blir svårare i närtid. Ska kraftsystemet kunna vara den här ordentliga möjliggörande, då krävs ju som sagt det omtaget och där man måste ha goda förutsättningar just för den planerbara kraftproduktionen. Och här så kan vi se problem för flera av de kraftslagen. För kraftvärmens del så i närtid så har det handlat om där regeringen tillsammans med ökaren på rekordtid har forcerat genom ogenomtänkta skatter med implikationer som man kanske inte tagit beaktan och som man verkar ha tagits på sängen av. Något som även krävt att regeringen har tvingats vidta akuta åtgärder för att förhindra kriser som skulle drivits fram utav deras egna politik. Vi kan se orosmoln för vattenkraften där den nationella planen för omprövning av densamma inte direkt går i takt med den politiska viljan och där det krävs aktiva insatser för att så ska bli fallet. Vi kan se orosmål just kring kärnkraftens långsiktiga förutsättningar där den befintliga överenskommelsen i den mån som den fortfarande existerar delvis inverkar negativt kring den vinklade tolkning av målangivelsen för energipolitiken och där det istället nu finns ett stort behov av att deklarera att kärnkraften ska ha en given roll i Sveriges långsiktiga energiförsörjning. Fru talman, elen är en av de viktigaste energibärarna som möjliggör ett fossilfritt samhälle. Men samtidigt så finns det också andra som får betydligt mer fokus i andra delar av världen och även i Europa. Där Sverige håller på att halka efter ordentligt gällande vätgasteknik. Det är givetvis bra med svenska projekt likt Hybrit som vi också är positiva till för framställandet av fossilfritt stål. Men det är långt ifrån ambitioner om Sverige ska kunna bli fossilfritt då fler energibärare behövs. Därför föreslår Sverigedemokraterna att en nationell vätgasstrategi ska antas som ett offensivt steg för att kunna implementera i flera sektorer och där det främst är kopplat mot transportsektorn. Där staten har en roll att spela i infrastrukturen kring tankstationer för vätgas exempelvis. Det i sig skulle vara en mycket större insats för just väderberoende kraftproduktion än en direkt subventionering av kraftslagen då det endast är lagringsteknik som kan parera för dess intermittens. Och i vårt budgetförslag så har vi också en satsning på detta om 100 miljoner kronor, vilket vore ett första viktigt steg för att höja ambitionerna i Sverige. I Sverigedemokraternas budgetförslag så återfinns även högre ambitioner kring energiforskningen än regeringens budget. Men även också en specifik satsning på en forskningsreaktor för det som populärt kallas för fjärde generationens kärnkraft. Sedan i våras så finns ett tillkännagivande från riksdagen om att energiforskningsanslaget även ska vara tillgängligt för kärnenergiforskning. Något som tyvärr varit eftersatt i Sverige under lång tid som en följd av det tankeförbud som har rådit här. En sådan satsning var därför ett steg i rätt riktning utifrån det som riksdagen har beslutat om. Och i konceptet kring fjärde generationens kärnkraft så har vi möjligheten att just återanvända det sedan tidigare använda kärnbränslet. Som idag betraktas som avfall, men som skulle kunna bli en tillgång och en resurs i framtiden. Och det är ju så att utifrån dagens bränsle så nyttjar vi en mycket, mycket liten andel av energiinnehållet. Och där vissa långlivade isotoper medför att vi har behov av att slutförvara det här avfallet i närmare 100 000 år. Men skulle vi då istället bestämma oss för att gå fram med just fjärde generationens kärnkraft, ja då har vi möjligheten att öka energiutbytet 100-falt samtidigt som vi kan minska tiden och behovet av slutförvar med mer än 99%. Och även bland de partier som normalt sett inte ser kärnkraften som något positivt men ofta pratar om cirkulär ekonomi, om resurseffektivitet och liknande så undrar man ju på vilka andra avfall eller vilka andra områden återfinns motsvarande potential. Där man även har möjligheten att lösa ut ett miljöproblem som belastar ett par tusen generationer färre än om ingenting skulle göras. Detta om något vore en bra miljöpolitik och ett ordentligt steg för en ökad resurseffektivitet på riktigt. Tack. Tack så mycket. Då går ordet till Birger Lahti, Vänsterpartiet, för anförande. Varsågod. Fru talman. Näringsutskottet och utgiftsområde 21 energi.
Riksdagen har ju genom besluten 27 november 2019 fastställt de ekonomiska ramarna för de olika utgiftsområdena. Och det betyder att utgiftsområde 21 energi får knappa 3,5 miljarder för 2020. Givetvis finns det bra inriktning av det som regeringen ger i sin proposition. Till exempel de här investeringsplanerna för Affärsverket Svensk Kraftnät och de här befogenheterna för densamma. I vår budgetmotion som heter 2915 redovisar Vänsterpartiet en samlad budgetpolitik och ett förslag till utgiftsramar för utgiftsområde 21 energi. Och förslaget till anslag inom utgiftsområde energi redovisas i en särskild motion som heter 3019. Och Vänsterpartiets budgetalternativ bör ses som ett sammanhållet paket där inte någon eller några delar kan brytas ut och behandlas isolerat. Mot den här bakgrunden väljer jag att avstå från att delta i beslutet om anslag och redovisar istället min uppfattning i ett särskilt yttrande. Vänsterpartiets budgetförslag utgör en plan för jämlikhet och en grön omställning där Vänsterpartiet satsar på välfärden i kommunerna och landsting och minskar de ekonomiska klyftorna och prioriterar det ekonomiskt mest utsatta och föreslår ett stort klimatpaket för grön omställning. Det här förslaget finansieras framförallt genom höjda kapitalskatter och genom en höjd skatt för höginkomsttagare. Och när det gäller utgiftsområde 21 energi vill jag framhålla följande. Jag hade velat först se en ökning på anslaget 1.3 och det är insatser för förnybar elproduktion med 50 miljoner kronor till förhållande till regeringens budget. Och vidare hade jag velat se en ökning på anslaget 1.5 och det är laddinfrastruktur längs större vägar med 50 miljoner kronor för större satsning på laddinfrastrukturen. Och eftersom vi tycker att det allmänna borde gå före i energiomställningen och då till exempel offentliga byggnader såsom sjukhus, skolor etc. då borde det få möjlighet att installera sol och kanske till och med vindkraft. Därför har jag även föreslagit att riksdagen därtill anvisar 750 miljoner kronor till ett nytt anslag av sol- och vindkraft i offentliga byggnader. Och summa summarum blir då att vi ska satsa 850 miljoner mer än regeringen på utgiftsområde 21. Och som jag sa tidigare så finns de, om man läser hela budgetmotionen, hur de är finansierade. Fru talman, det som har varit lite av styrkan ändå i energifrågor den senaste tiden, det har faktiskt varit den här energiöverenskommelsen som några av er slöt sommaren 2016. Och det är ju ingen hemlighet att Vänsterpartiet inte är en del av den här överenskommelsen. Men där finns det några logiska förklaringar varför vi inte är med i den. Men oaktat vår ställning till några enstaka punkter i den här överenskommelsen så finns det saker i den som gör att investerare och industri de har vädrat framtidstro för en konkurrenskraftig industri som verkligen ses som en föregångare. Och en sak som gör de här till vinnare och föregångare på många områden det är att de får konkurrenskraftig el som även är förnybar och det gillas av kommande generationer. Men den gillas även av stora kunder runt om i världen. Vad vänder nu med energiöverenskommelsen? Vi har hört redan på anföranden om hur det har deklarerats vilka som hoppar av den. Moderaterna och KD väljer alltså att kliva av den så viktiga överenskommelsen. Jag och Vänsterpartiet ser verkligen den här utvecklingen som de här två partierna valt som mycket oroväckande. Och då menar jag inte bara det oansvariga att lämna energiöverenskommelsen. Så, fru talman, en vädjan till mina kollegor är att låt oss fortsätta på den här gröna energilinjen som kommer att göras till föregångare i resan till nollutsläpp och 100% förnybart. Världens länder de tittar avundsjukt på oss och då väljer några att börja sabotera den här gröna vägen in i framtiden. Ni ska veta, de tittar avundsjukt på Sveriges möjlighet och vad som har hänt och vad som händer för industrin. Att det finns stora aktörer som har anammat energiöverenskommelsen och tycker att den är bra. Att det finns några starka röster i svensk näringsliv som har flaggat för kärnkraft och det har några valt att hoppa på den båten. Det gör mig jätteförvånad måste jag säga.
Tack, fru talman, för ordet. Tack så mycket. Och på Birger Lahtis anförande har Lotta Olsson, Moderaterna, begärt replik. Ordet går först till Lotta Olsson. Varsågod. Tack, fru talman. Birger Lahti nämner att det är väldigt olyckligt med att vi har valt att lämna energiöverenskommelsen. Och då skulle jag vilja fråga om inte Vänsterpartiet också har en önskan om att finnas med i en sån här bred överenskommelse. Jag delar Birger Lahtis synpunkt där att ju bredare man kan göra, ju mer långsiktigt, ju bättre är det för Sverige, och industrin efterfrågar det här. Och det var ju rätt så många olika punkter som Birger Lahti faktiskt också ser som inte finns med i energiöverenskommelser och som man vill ha med mer i framtiden. Och då är min fråga, vill man från Vänsterpartiet lämna helt walkover, eller vill man faktiskt använda sin parlamentariska möjlighet att vara med och påverka, eller överlåter man det helt till Miljöpartiet och Socialdemokraterna i en konstellation där man ändå är stödparti till regeringen när vi nu har lämnat energiöverenskommelser? För jag vet att vi lagt det enormt medveten om också vilka förutsättningar som finns och hur mycket hårt jobb det är för våra industrier för att faktiskt få in alla de här pengarna som vi ska ha till skola, vård och omsorg och för att bygga välfärdslandet framåt. Så hur ser Birger Lahti på att man får stå utanför och Vänsterpartiets förutsättningar för att också vara med och påverka en bra långsiktig energipolitik? För det här handlar ju oftast inte så mycket om ideologier och socialism eller inte socialism, även om Patrik Engström tog upp det som en del i det. Men det är väldigt pragmatiska lösningar och vi har ju ofta samsyn i de här frågorna. Tack så mycket, fru talman. Tack så mycket, Birger Lahti, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, fru talman, och tack Lotta Olsson för frågan. Som säkert har framkommit i mitt arbete i utskottet så försöker jag alltid vara pragmatisk. Jag försöker hitta lösningar och samma sak här. Jag ska inte vara främmande för att titta vad vi kan bidra med. Det fanns en förklaring till ett kongressbeslut som gjorde att den skrivningen om att kärnkraften, att man kan bygga nya på befintliga platser om inte stöd finns. Men jag ska kunna göra faktiskt en tolkning även mitt kongressbeslut att så fort som möjligt är kanske 2040 eller någonstans där. Eller 2045, det är det snabbaste vi kan fasa ut den. Men att det inte räcker den här skrivningen för man vill backa in i en framtid som många andra länder ser att det är inte det som världen där efterfrågar, att vi ska satsa på ny kärnkraft i ett land som Sverige. Eftersom vi har de här förutsättningarna, vi är glest befolkat, vi har industrier, vi har investerare som går in nu med miljardbelopp i vindkraft. Vi har en vattenkraftsresurs som är som en batteri för de här. Och att det här landet, att vi skulle, jag förstår att det finns länder som ser kärnkraften som en del av lösningen. Men att vi i Sverige skulle gå in och försöka med tvång, som många har sagt, det finns inga möjligheter för att utan stöd få en kärnkraft i Sverige som skulle funka. Jag har förståelse och jag böjer mig för den fakta att den kommer att tuffa på ett tag. Men att vi skulle, det som jag tyckte den var redan jättevidöppen, den här uppgörelsen. Okej, det är bara marknaden som kan avgöra om vi ska ha kärnkraft eller inte. Men idag så inser jag, okej, det är kanske närmast det man kom då. Men att tro att vi ska kunna få en ny reaktor i Sverige utan stöd, det lär sig inte kommas. Tack, fru talman. Tack så mycket. Lotta Olsson, Moderaternas slutreplik. Varsågod. Tack, fru talman. Man kan ju titta lite i vår omvärld. Vi kan se Tyskland när man gått över till vindkraft och där man använder en stor del av bulkenergin använder man att importera fossil gas från Ryssland. Det är en del av Birger Lahtis lösning på när vi inte de förnyelsebara räcker i Sverige i framtiden. Sen kan vi se Frankrike där man har 75% kärnkraft och där man har ett mål nu att man ska fasa ner och försöka komma ner till 50%. Men att man ser att man behöver ha, man har inte vattenkraften där utan man försöker ha kärnkraften som bulk och sen bygga på med förnyelsebar vind och sol. Tyvärr så kan vi inte använda den stora kärnkraftsreaktorn solen till fullo ännu, för vi kan inte lagra den kraften. Men ingen vore gladare än jag om vi en dag kan göra det. Tack, fru talman.
Tack så mycket, Bylak, till Vänsterpartiets slutreplik. Varsågod. Tack, fru talman. Tack för den här debatten, Lotta Olsson. Du tar upp två exempel, Tyskland och Frankrike. Som jag sa själv, vi som Sverige, att vi skulle jämföras med de här länderna eftersom vi är glest befolkat. Vi har mycket vindkraft som investeras. Markbygden kommer att ha 70-80 miljarder investerade när den blir färdig. Och det är mycket lite protester mot den. Jag förstår att det ibland även på glesbygden där många som protesterar mot vindkraften. Den har sina problem. Men vi har vattenkraften, vindkraften, förnybart. Och att vi skulle då falla i att vi skulle börja med tvång. Finland har Olkiluoto. Den skulle ha kostat 3 miljarder euro. Den är uppe idag i 10 miljarder. Den är inte ens färdig. Jag vet inte när den börjar producera. Det har varit ett bra exempel hur det går med kärnkraft. Tack för talman. Tack så mycket. Då var replikskiftet avslutat och vi återgår till talarlistan. Nästa talare framförande är Camilla Brodin, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Vi kristdemokrater för en politik för en trygg och säker energiförsörjning som är viktig motor i Sveriges ekonomi och avgörande för välfärden. Svenska företag och konsumenter ska kunna lita på att det finns en stabil och pålitlig elförsörjning oavsett var i landet man bor eller bedriver sin verksamhet. Som vi ser det nu så har Sverige flera utmaningar framför sig när det gäller att ställa om. Både för industrin och för transportsektorn. En utmaning men också en tillgång som vi har framför oss heter elektrifiering. Allt fler och fler rapporter visar att vi framöver behöver mer el. Inte mindre el om vi ska klara klimatutmaningarna. Vi kristdemokrater vill se en framtid för både vattenkraften, kärnkraften, vind, sol och biokraften. Och Sverige idag har en energimix som vi ska vara stolta över. Och vi kommer behöva mer av allt. Vår gemensamma fiende i detta borde vara kolet och oljan. Och ambitionen bör vara att vi ska putta bort det fossila på ett ansvarsfullt sätt. Sveriges elbehov kommer att öka och det är betydligt. Om vi ska fortsätta utveckla samhället, minska oljeberoendet och samtidigt klara klimatmålen. Jag stod här inne i kammaren för ett år sedan och sa precis det jag kommer säga nu, att planeringen för ökad elanvändning bör utgå ifrån ett elbehov på minst 200 terawattimmar 2045 om alla åtaganden ska kunna uppfyllas. Och här behövs alla icke-fossila energislag och även ett utbyggt elnät, och det här är avgörande om det här ska gå i lås. Detta är ett påstående som nu bekräftas av en hel rad olika rapporter som har presenterats under det gångna året. Både från Svenskt Näringsliv, ifrån IVA och energiföretagen, där alla ändå pekar mot samma håll. När klimatfärdplanerna för transport och industribranschen är sammanställda så ser behovet ut att uppgå till 200 terawattimmar 2045. Fru talman! Från flera håll hörs larmrapporter om Sveriges elförsörjning. Vi kristdemokrater tycker det är dags att man ändå tar denna oro på största allvar. I dagsläget behöver vi ta ansvar att det finns tillräckligt med el på rätt plats vid given tidpunkt. Och så ser det inte riktigt ut idag. När stora brister i elförsörjningen gång på gång påpekas och oron blivit en del av industrins vardag påverkar detta framtidstron i så hög grad att vi behöver vidta åtgärder. Industrin står för tusentals arbetstillfällen som är viktiga för Sveriges välstånd. Fler företag gör idag en omställning och går mot en elektrifiering och digitalisering. Om inget görs i närtid så kommer fler företag tvingas ompröva huruvida Sverige ger dem de bästa förutsättningarna. Det har stor betydelse vilka signaler vi skickar till investerare för nyetableringar av till exempelvis data- och servicehallar. Och det är här vi behöver se och ta den oron på allvar. Fru talman, i den energiöverenskommelse som slöt 2016 mellan fem partier finns ett energimål samtidigt som det finns uttryck för fortsatt drift av kärnkraft. Den reformagendan som då beslutades om, den är snart genomförd samtidigt som nya energipolitiska frågor dykt upp.
Det är här som de stora frågetecken har dykt upp och som gör att vi från politiken inte kunnat leva upp till att leverera en tydlighet gentemot branschen. Detta har varit ett problem. Och det är ingen hemlighet att vi tillsammans med Moderaterna prövat frågan om en uppdaterad energiöverenskommelse som tydliggör ambitionerna om hur Sveriges energipolitik ska tolkas och där ett uppdaterat energimål bör prövas och vilka frågor som vi ser som mycket angelägna att ta oss an och driva. Detta har vi inte fått gehör för inom energiöverenskommelsen och har därför tagit beslutet om att lämna denna. Vi har ju bland annat lagt fram förslag om att ändra energimålet så att det inte kan tolkas fel, så att även kärnkraften kan finnas även efter 2040. Och vi tillsammans med moderater och liberaler för några veckor sedan presenterade också 9 punkter. Det handlar om mål om 100% fossilfritt elsystem, värna befintlig kärnkraft genom livstidsförlängningar, en färdplan mot fjärde generationens kärnkraft, att utreda elmarknadens utformning, genomföra en analys av elförsörjningen, gemensamma EU-regler för nya kärnkraftsreaktorer, kärnteknisk forskning inom energiforskningen, skatter och stöd som ska styra mot minskade utsläpp och att värna kraftvärmens konkurrenskraft. Om vi bestämmer oss för att Sverige ska klara av omställningen till elektrifiering behöver Sverige uppta planeringen av nya kärnreaktorer. Sverige borde samarbeta med andra kärnkraftsländer, både i Europa och i andra världsdelar, för att utveckla ett fåtal standardiserade kraftverk med en rimlig prislapp och byggtid. Ny kärnkraft är en viktig fråga inte bara för Sverige utan framförallt på en global nivå. Idag är Ryssland och Kina som bygger flest reaktorer och här har västländerna ett gemensamt ansvar att faktiskt vara med. Sverige behöver sätta press på våra grannländer, Tyskland, Polen, Danmark och Finland, att avveckla sin kolkraft. Dessa länder har kolkraft motsvarande 80 kärnkraftsreaktorer. Förutom att kolkraften är enormt klimatförstörande så bidrar de årligen till att hundratals människor får en för tidig död genom astma, cancer och andra sjukdomar orsakade av koleldning. Och om dessa kolkraftverk inte stängs så blir det som Sverige gör för klimatet närmast meningslöst. Fru talman, Kristdemokraterna vill se en mångfald av förnybar energi inom transportsektorn, industrin, uppvärmningen och elproduktionen. Vi strävar efter ett energisystem som innehåller såväl storskalig som småskaliga element anpassade till det lokala och industriella behovet. Varje kraftslag har sina fördelar och nackdelar och det är dessa olika kraftslag som ger en robust och hållbar energiförsörjning. Den stora utmaningen är att långsiktigt säkra och tillhandahålla el till internationellt konkurrenskraftiga priser och att det tillkommer forskning och nya tekniker inom olika energiområden, vilket kommer att vara centralt framöver för att ha ett stabilt el- och energisystem. Och det är tack vare kombinationen av kärnkraft, av vattenkraft, biokraft, vindkraft som Sverige är det land inom EU med lägst klimatutsläpp inom sin elproduktion. Kristdemokraternas samlade budgetförslag bör ses som en helhet där inte någon del eller några delar kan brytas ut och behandlas isolerat. Eftersom riksdagen har fastställt de ekonomiska ramarna för de olika utgiftsområdena och gett budgetpolitiken en annan inriktning än den jag önskar så avstår jag från att delta i beslutet när det gäller anslagsfördelningen inom utgiftsområde 21 energi. Tack! Tack så mycket. På Camilla Brodins anförande har Rickard Nordin och Patrik Engström begärt replik. Ordet går först till Rickard Nordin, Centerpartiet. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Det var mycket intressanta saker som Camilla Brodin lyfter. Man skulle vilja kunna prata om det här länge. Men jag är lite nyfiken, för KD pratar om att man behöver utreda och ändra marknadsmodellen. Hur tycker Camilla Brodin att det går i linje med den då Clean Energy for All European Package, eller ren energipaketet, som Kristdemokraterna och Moderaterna klubbar igenom i Europaparlamentet så sent som i mars? Tack så mycket, Camilla Brodin. Kristdemokraterna, varsågod.
Tack, fru talman. Det här är en fråga som vi har presenterat här, att vi bör titta på hela det här systemet och där man givetvis måste ta de här frågorna i beaktande. Och här ser vi vilka utmaningar vi har i Sverige där man behöver hitta en marknadsmodell som också svarar upp mot att vi också får en leveranssäkerhet inom Sverige som också riksdagen här har tagit beslut om. Ett tillkännagivande i våras. Så här behöver vi titta på de här frågorna gemensamt och lyfta upp de frågorna. Så att, och det är också det vi har framfört ända sedan i våras. Tack. Tack så mycket, Rickard Nordin, Centerpartiet. Slutreplik, varsågod. Tack så mycket. Jag noterar att jag inte fick något svar. Tycker Camilla Brodin att det här faktiskt går ihop med det man själv röstar igenom i Europaparlamentet? För sanningen är att det gör ju inte det. Sanningen är att vi har inte en svensk elmarknad. Vi har en nordisk eller nordisk-baltisk elmarknad, så det är inget vi kan bestämma här på egen hand. Sanningen är att på europeisk nivå så har Kristdemokraterna röstat för att plocka bort effektbaserade styrningar. Plocka bort den här typen av prissättning som Camilla Brodin står i Sveriges riksdags talarstol och talar sig varm för. Det här går inte ihop. Är det så att Kristdemokraterna på svensk nivå inte har koll på vad man röstar på i Europaparlamentet? Eller är det så att man tror att man ska få, genom beslut i Sveriges riksdag, få hela det europeiska systemet att ändra sig? Vad är det egentligen som gäller när det kommer till marknadsmodeller för Kristdemokraterna? Är det Europaparlamentets beslut som man tar där? Eller är det vad man säger i talarstolen här? För vi har ingen svensk elmarknad. Vi har nordisk och nordisk-baltisk och europeisk. För det har man själv röstat för i Europaparlamentet. Så vad är det egentligen som gäller för Camilla Brodin och Kristdemokraterna? Tack. Camilla Brodin, Kristdemokraterna, slutreplik. Varsågod. Tack, fru talman. Det är intressant att du ändå lyfter den här frågan när du också vet att vi ändå vill se att man tittar på den här frågan ur ett helhetsperspektiv. Och oavsett vad man gör i EU så behöver vi också titta på den problematiken som vi ändå ser här i Sverige och också titta på den elmarknadsmodellen som vi också ingår i. Tack. Tack så mycket. Då var replikskiftet avslutat. Nästa replik går till Patrik Engström, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Sverige har helt unika förutsättningar att klara omställningen till förnybar energi och samtidigt säkra försörjningstryggheten. Många påstår att Sverige har kanske världens bästa förutsättningar till detta. I detta arbete har det varit en enorm fördel att ha en energiöverenskommelse på plats för att skapa långsiktighet, trygghet för marknadens aktörer som även kan bidra till jobb och investeringar i Sverige. Nu väljer alltså Kristdemokraterna att lämna överenskommelsen och med det sviker alla företag som har trott på detta och trott på svensk politik och trott på långsiktighet när det gäller investeringar i förnybar energi. Jag kan även utläsa utifrån det Camilla Brodin sagt i talarstolen att det är kärnkraften som är den springande punkten. Och på något vis handlar det om att rädda kärnkraften, som jag tolkar det i varje fall, från marknaden. Så min fråga till Camilla Brodin blir också, precis som till Moderaternas ledamot, hur mycket ska staten subventionera kärnkraften? Eller är det vi elkunder som ska betala 2 eller 3 gånger så högt elpris? Tack så mycket. Camilla Brodin, Kristdemokraterna, varsågod. Tack, fru talman. Du tar upp, eller ledamoten tar upp, en rad olika frågeställningar här. Och här tycker jag att det är viktigt att se vad har Socialdemokraterna haft för svar på att kunna säkra upp för företagen att de ska kunna ha en leveranssäkerhet. Titta på företagen i Skåne, titta på företagen i Stockholm, titta på alla de företag som står och knackar på dörren in till Sverige som inte kan få ett besked att man ändå kan ha en energiförsörjning som man kan lita på. Här tycker jag att Socialdemokraterna är skyldiga ett svar när man inte ens... Det enda man har sagt under den här tiden det är att man är otroligt stolt över att man har några som bejakar kärnkraften på ena sidan och några som bejakar vindkraften på andra sidan och att man ändå kan få ihop det här. Det är beundransvärt, absolut. Men man tar inte
problemen på allvar. Här har man själva gått emot den överenskommelse genom att lägga kraftvärmeskatten, avfallsförbränningsskatten, som gör att man nu får lappa och laga på det som man själv har varit och åstadkommit med ett krispaket på ett kortsiktig lösning. Det här tycker jag är den stora frågan i hela det här systemet. Visst att kärnkraften, men vi kommer behöva ha mer av allt. Mer av allt som vi har i Sverige idag. Både kärnkraft, vattenkraft, vindkraft, solceller och biokraft. Vi kommer behöva mer av allt om vi ska kunna leverera på svensk leveranssäkerhet framöver. Tack, Patrik Engström, Socialdemokraternas slutreplik. Varsågod. Tack, fru talman. Jag konstaterar att jag inte fick svar på frågan, men jag hade kanske inte räknat med det heller fullt ut. Jag förstår att Kristdemokraterna och Camilla Brodin kan vara lite griniga eller lite upprörda över den uppgörelse som energiministern gjorde med branschen när det gällde lokal kapacitet. Jag kan förstå det, för hela er argumentation gick ju omkull med detta. Lägre elnätspriser och mer kapacitet i näten i Skåne och i Stockholmsregionen. En fantastisk uppgörelse. Lägre priser för konsumenterna och mer kapacitet i nätet. Fantastiskt. Så för mig framstår detta, precis som för Moderaterna. Alltså kärnkraftssocialism. Det är där jag landar i. Kärnkraft till vilket pris som helst, oavsett konsekvenserna. Och det gör mig djupt oroad, Camilla. Tack så mycket. Tack för det. Camilla Brodin, Kristdemokraternas slutreplik. Varsågod. Tack, fru talman. Jag vet inte vilken ände jag ska börja i, men här handlar det om att man ändå kan tacka Socialdemokraterna för det Olof Palme ändå gjorde på sin tid, att ändå valde att satsa på kärnkraften till att börja med. Men att sedan inte kunna stå upp för de besluten man ändå tar. Tycker ni att det verkligen är en långsiktighet med den lappa och laga tekniken som ni använder just nu för att kortsiktigt kunna lösa energiproblemen, elproblemen i Skåne och i Stockholm? Vad blir nästa ställe? Vilka pengar ska man använda då för att lappa och laga igen? Jag tycker att det är oansvarig politik, och här behöver vi hitta ett sätt som ger marknaden långsiktiga förutsättningar för att kunna bedriva det på marknadsmässiga villkor, och här har Socialdemokraterna någonting att svara upp emot. Tack så mycket, och därmed var samtliga replikskiften avslutade. Och ordet för anförande går till Patrik Engström, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Idag debatterar vi utgiftsområde 21, energi. Först vill jag yrka bifall till propositionen och avslag på motionen. Den 27 november beslutade riksdagen om ramen till drygt 3,4 miljarder kronor. Energipolitiken är långsiktig och har till stora delar en följd av energiöverenskommelsen. Sverige ska ha ett robust elsystem med hög leveranssäkerhet, en låg miljöpåverkan och el till konkurrenskraftiga priser. Runt om i Sverige ställer industrin om till en mer klimatvänlig produktion. När industriföretagen minskar användning av fossil energi kommer det att göra enorm skillnad för klimatet. Men vi ska också komma ihåg att vi framtidssäkrar Sverige som industrination och svenska jobb. Fru talman, man kan ju fråga sig efter dagens debatt, är vi på rätt väg? Ser vi några positiva tecken? Ja, ändå måste jag försöka lyfta blicken och säga att det gör jag. Någon i debatten nämnde hybridinitiativet som SSAB, LKAB och Vattenfall har börjat med. Och det är ett lysande exempel som går ut på att göra fossilfritt stål. SSAB ska nu erbjuda det första fossilfria stålet på marknaden redan 2026. Vi ser en transportsektor som elektrifieras och användningen av biodrivmedel från bland annat skogen ökar. Vi ser en vindkraftbransch som fullkomligt exploderat, där det planeras för att investeringar på 80 miljarder i ny vindkraft.
Vi ser att solcellsrevolutionen fortsätter. Över 1000 nya nätanslutna solcellsanläggningar under 2018. Men vi ser också att omställningen ställer nya krav på samhället. Det finns utmaningar och de måste vi hantera på ett ansvarsfullt sätt. Därför är det bra att regeringen gör följande prioriteringar i budgeten för 2020. För att nå de energipolitiska målen behövs en fortsatt kraftfull och målmedveten satsning på forskning och innovation inom energiområdet. Och det ska även fokusera på områden som har förutsättningar för tillväxt och export. För att möta samhällets behov av effektiv energiförsörjning behöver vi också tillståndsprocesserna effektiveras. Fossilberoendet i transportsektorn måste brytas. Därför införs ett nytt stöd för laddinfrastruktur längs våra större vägar. En nationell strategi för elektrifiering tas fram och en elektrifieringskommission tillsätts. Länsstyrelserna i Stockholm, Skåne, Uppsala och Västra Götaland ska kartlägga, analysera och redovisa effektsituationen på regional och lokal nivå i respektive län. Elmarknadsinspektionen får förstärkningar samt ett uppdrag om kapacitetsbristen i elnäten i tillväxtregionerna och ska föreslå möjliga lösningar. En utredning ska även titta på förutsättningar för att låta fler få möjlighet att ta del av skattereduktionen för mikroproduktion av förnybar el. Stödet för solceller fortsätter under 2020 genom att det befintliga investeringsstödet stärks. Regeringen avser att införa ett nytt avdrag för grön teknik 2021. Elnätsavgifternas utveckling kommer att följas noggrant och energisteget för energieffektivisering i industrin fortsätter även där 2020. När det gäller EU och internationellt samarbete så pågår ett intensivt arbete med att genomföra förändringar som EUs översyn av energilagstiftningen genomfört. En skatt på förbränning av avfall har införts och där syftet med den skatten är att vi ska nå de nationella klimatmålen och en mer resurseffektiv och giftfri avfallshantering. Men det är nu viktigt att regeringen följer utvecklingen för kraftvärmens konkurrenskraft. När det gäller reduktionsplikt för biodrivmedel i flyg och slopade anslutningsavgifter på havsbaserad vindkraft bereds dessa frågor i regeringskansliet. Någon nämnde tidigare Svenska kraftnäts investeringsplaner och vi kan konstatera att det är 13 miljarder kronor det handlar om för åren 2020-2022. Bara här i Stockholmsområdet genomförs nätinvesteringar i mångmiljardsklassen de närmsta åren. Det händer alltså mycket på energiområdet. Fru talman, vad är det skillnaden mellan partierna på energiområdet? Ja, de konservativa partierna, Moderaterna, Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna vill alla minska anslagen med mellan 254 miljoner och 524 miljoner. Det som är gemensamt för det konservativa är det kompakta motståndet mot att stödja solcellsutbyggnaden. Men samtidigt så ska man rädda kärnkraften från marknaden. Vänsterpartiet gör ambitiösa satsningar med 850 miljoner på sol- och vindkraft i offentliga byggnader. Intressanta tankar. Fru talman, avslutningsvis några ord om långsiktig energipolitik och vad det betyder i landet. Jag är från Avesta i Dalarna, en fantastisk plats att leva och bo på. Med stolta industritraditioner inom stål, trä och kartong. Industrin har varit duktig på att ställa om. De har specialiserat sig och produkterna man tillverkar är man världsledande på sina områden. Men nu ställer hela samhället om. Och digitaliseringen gör att en ny elintensiv bransch växer fram, nämligen serverhallar. I just Avesta planerar nu Google för en riktigt stor serverhall. Man kan ju undra varför väljer Google att etablera sig i Sverige och Avesta.
Ja, vad jag kan se så handlar det om en lång industritradition som skapat ett elinfrastruktur som gör att det just finns ett robust elnät med hög leveranssäkerhet, med låg miljöpåverkan och el till konkurrenskraftiga priser. Herr talman, detta riskeras nu när MKD väljer att lämna energiöverenskommelsen. En överenskommelse som i stort sett alla hyllat, från svensk industri till miljörörelsen och alla däremellan. En överenskommelse som givit stabilitet och långsiktighet och gjort att det exempelvis planeras för vindkraftsinvesteringar på 80 miljarder. Denna överenskommelse har inte något stoppdatum för någon kärnkraft. Det är tillåtet att livstidsförlänga och det är tillåtet att bygga ny kärnkraft. Inga politiska beslut har fattats att lägga ner några kärnreaktorer. Ändå väljer man alltså att lämna energiöverenskommelsen. Agerandet från M och KD riskerar nu att kasta in Sverige i en förlamande debatt om kärnkraft där ingen är vinnare, och det ska ni hållas ansvariga för. Och det kan inte nog understrykas. Energipolitiken är långsiktig och så kommer det att vara i lång tid framöver. Tack för ordet. Tack så mycket för det. Och på Patrik Engströms anförande har Lotta Olsson, Arman Teimouri, Camilla Brodin, Rickard Nordin begärt replik. Ordet går först till Lotta Olsson, Moderaterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jag tackar för att jag får möjlighet att ställa några kompletterande frågor på Patrik Engströms anförande här. Patrik Engström varnade oss tidigare för kärnkraftssocialism. Och själv blev jag väldigt rädd av det här begreppet. Och socialism är alltid en fara som jag ser det. Men nu skulle jag vilja fråga Patrik Engström om det inte är energisocialism när man vill ha kvar solcellsstödet. För det är ju faktiskt så att vi behöver inte solcellsstöd längre. IKEA säljer nu solceller och man har på relativt kort tid, 5 eller 7 år, så får man tillbaka sina pengar om man satsar på solceller. Och då tycker jag det är väldigt konstigt att man från staten väljer att prioritera just solceller och ser det som en socialistisk handling att man, när man faktiskt kan betala själv istället, ska få pengar från staten. Vidare att man lägger skatt på förbränning av avfall, vilket får till följd att man kanske inte tycker att det är en verksamhet man vill hålla på med, och då kommer vi att få andra problem. Vi kommer att få effektproblem och vi kommer också att få avfall som kanske inte kommer att hanteras på ett bra miljömässigt sätt. Och det här är ju också verkligen energi och också klimatsocialism, och jag måste ändå, fru talman, fråga Patrik Engström om inte det här är mycket mer oroande än den rädsla Patrik Engström har för kärnkraftssocialism. Tack, fru talman. Tack, Patrik Engström, Socialdemokraterna, varsågod. Tack, fru talman, och ja, jag har lyckats sätta ett ord där, kärnkraftssocialism. Ja, det var ju. Så kan det bli. När det gäller Lotta Olssons frågor så är de först och främst de relevanta frågor. När det gäller avfallsfrågorna så är det väl, kan jag tycka, ganska rimligt att man ska bära sina egna miljökostnader. Jag kan ändå tycka det är rimligt. Vi har satt upp ett mål politiskt. Vi ska styra mot ett fossilfritt samhälle. Ska vi då ge subventioner och stöd för att ha nedsättningar på vissa områden? Är det så vi ska ha det på det fossila? För det är det vi faktiskt gör. Vi tar bort nedsättningen. Det är det vi gör. Så det tycker jag ändå vi bör ha med oss. Sen är det utmaningar med kraftvärmen och fjärrvärmesektorns konkurrenskraft generellt. Och det var det jag sa, att det måste vi följa noga. För kraftvärmesektorn är en helt avgörande sektor för att vi ska klara den omställning. Den andra frågan får jag nog ta i nästa replikskifte, för jag glömde skriva upp den tyvärr.
Tack. Tack så mycket, Lotta Olsson, Moderaterna, slutreplik. Tack, fru talman. Jag kan påminna Patrik Engström. Det var varför vi ska ha riktade stöd till solceller som faktiskt inte längre behövs. Och jag kan inte förstå varför en medelsvensk som också gör en idag bra investering i sitt hus eller om man nu äger en lägenhet där man kan investera i solceller som får en avskrivning på 57 år. Ändå ska subventioneras av staten. Och i min värld så är energipolitik också hur man sparar på resurser. Och jag tycker inte att staten ska gödsla på resurser där de inte behövs. Och precis som vi hade i debatten med Birger Lahti tidigare, det behövs pengar till så mycket annat än att lägga pengar på onödiga stödfunktioner. Så gärna svar på det. Tack för talman. Tack så mycket, Patrik Engström, Socialdemokraterna, slutreplik. Tack fru talman och ursäkt Lotta Olsson för att jag inte svarade förra gången. Solcellstödet, det jag sa, det kanske inte Lotta Olsson uppfattade, men vi aviserar ett nytt stöd 2021. Vi har kvar solcellstödet 2020. 2021 ska det bli ett ny form av stöd eller avdrag. Med detta sagt så tror jag att i framtiden kommer vi också behöva stödja nya energislag som ska komma in på marknaden. Men det är helt uppenbart att solelsstödet har varit extremt populärt. Det är väldigt många solelsanläggningar som har byggts. Så att det har varit bra. Men nu ser vi också att i framtiden att vi kan dra ner och dra bort stödet. Och det är därför vi aviserar detta för 2021. Tack. Tack, då var replikskiftet avslutat. Nästa replik går till Arman Teimouri, Liberalerna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, ledamoten Patrik Engström lyfte ju flera utmaningar. Det finns ju en hel del utmaningar fram på oss. Vi har ju kapacitetsutmaningar. Vi vill ju elektrifiera industrin. Vi vill elektrifiera transporter. Vi vill gärna välkomna hit mer elintensiv industri. Sen lyfte ju också ledamoten upp att den svenska industrin har hyllat energiöverenskommelsen. Vi hade ju också den samlade basindustrin som innan sommaren gick ut och var väldigt oroliga för att man ska lägga ner Ringhals 1 och 2. Jag ser inte hur ledamoten ser att energiöverenskommelsen skulle svara på framtidens utmaningar. Vill inte Socialdemokraterna ta ansvar för de klimatutmaningar vi har, stärka svensk industri, stärka svensk konkurrenskraft? För i så fall hade man velat göra det, då hade man sett till att samla riksdagens alla partier för att föra nya samtal, för att få en ny energiöverenskommelse som verkligen tar itu med klimatutmaningarna och stärker svensk konkurrenskraft. Tack! Tack så mycket, Patrik Engström, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman och tack Arman för frågan. Ja, det är helt uppenbart att energipolitiken har engagerat många under senaste året. Och intresset för detta, det beror säkert på grund av fler skäl. Ett skäl är ju att det har spridits en oro. Kommer vi att klara detta? Den oron har ju funnits. Och svaret från bland annat Liberalerna men även andra borgerliga partier, det har ju varit mer kärnkraft. Det har ju varit det svaret. Och det kan man döma i all rätt att tycka, och så kan det ju vara. Men när kärnkraften tenderar att vara extremt dyr att bygga ny, så ser ju inte jag personligen att konsumenterna är speciellt intresserade att betala priset för detta. Då hamnar vi i en situation att ska vi låta marknaden styra energimixen, vilket jag uppfattar att vi gör i den energiöverenskommelse vi har. Inget stoppdatum för kärnkraft, det finns möjlighet att livstidsförlänga och det finns till och med möjlighet att bygga ny kärnkraft. Så den energiöverenskommelse vi har, om Liberalerna hade velat ansluta sig till det, så jag hade inte sagt nej till det. Men nu har vi ju inte kvar energiöverenskommelsen, tyvärr. Och vad detta kommer att leda till i framtiden, det vet ju inte jag. Men helt uppenbart så är det att energipolitiken, den behöver långsiktighet.
Men ett dygn ifrån att uppgörelsen föll så är det nog för mycket begärt att ställa den frågan till mig om att vi ska ta nya tag för en energiöverenskommelse 2.0. Vi hade en väldigt bra som vi hade kunnat fortsätta byggt på. Nu valde vissa partier att lämna det och då får man stå sitt kast. Tack så mycket. Arman Timor i Liberalerna. Slutreplik, varsågod. Tack fru talman. Nu är det ju så att det kom ju inte som brev på posten att vi har tyckt att regeringen borde kalla in till nya samtal, utan vi har ju begärt det ganska länge och även Moderaterna och Kristdemokraterna har gjort detta. Till saken hör jag att energiöverenskommelsen som är idag svarar ju inte på morgondagens utmaningar. Och tittar vi också på de energipolitiska målen som pratar om 100% förnybart, det är som att säga så här, ja men du, välkomna hit till den här staden, ni får gärna bygga er kontorsbyggnad här. Men vi har som mål att det här skulle vara ett grönområde om 20 år. Skulle ett företag investera då? Det tror inte jag. Vi behöver ha en energipolitik som stärker svensk konkurrenskraft och på riktigt tar itu med klimatutmaningarna. Då krävs det också att regeringen tar sitt ansvar för det och skulle ha bjudit in till breda samtal. Tack. Tack så mycket, Patrik Engström, Socialdemokraterna. Slutreplik, varsågod. Ja, jag hör ju... Fru talman. Jag hör ju att Arman är lite besviken över att inte vara med i en energiöverenskommelse. Och jag hade ju väldigt gärna sett en energiöverenskommelse där Liberalerna även har varit med. Men i en överenskommelse så ingår det ju att man ska förhandla. Man får ge och ta. Och helt uppenbart är det ju att det bud... eller det underlag som skickades ut till genomförandegruppen som vissa partier valde att säga nej till. Jag tror ju att Liberalerna hade kunnat vara en vinnare där. Men nu är vi ju inte där. Förhandlingar, då får man ge och ta. Om man låser fast sig i en målbild och inte är beredd att förhandla utifrån någon annan princip, då blir det ju svårt att göra överenskommelsen. Tyvärr. Tack så mycket. Då var replikskiftet avslutat och nästa replik går till Camilla Brodin, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Jag tar vid lite grann där vi slutade vårat tidigare replikskifte. Och kraftvärmeskatten och den kommande avfallsförbränningsskatten är ju någonting som vi ändå påpekade bryter mot den överenskommelsen som vi ändå gemensamt gick in i. Och här fick jag inte något svar ifall man ansåg att man ändå bröt den. För att det snabba införandet som man ändå gör, 3 månaders respit att ändå förbereda den här omställningen, lagrådet, flera branschen. Det finns ingenting som pekar på att det här är en miljöinvestering på något sätt. Att inte ens lyssna till det och utsätta en hel bransch för att också gå på knäna. Lägga ner produktion som gör att samtidigt så har man kapacitetsbrist i Skåne och i Stockholm förvärrar situationen. Och sen så lanserar man ett krispaket. Vet ledamoten hur många företag som hörde av sig till respektive region när man hörde att det fanns öppningar för att det ändå fanns lite kapacitet som egentligen bara klarar av att kompensera det akuta läge man är i där just och då? Det är min första fråga. Sen så fick jag några frågetecken i huvudet. Så här, finns inte energiöverenskommelsen kvar? Jag uppfattar det som att den nu då är helt död. Antar jag då eftersom ledamoten sa detta. Har övriga också lämnat? Det är någonting som jag har missat i så fall. Och på vilket sätt ska vi kunna klara av att hantera leveranssäkerhet fortsättningsvis? Att ta ansvar för våra storstäder, att man ändå som företagare ska kunna etablera sig där i framtiden. Tack. Tack. Patrik Engström, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Jag vet naturligtvis inte hur många företag som hörde av sig till ledamoten angående kapacitetsbristfrågorna. Men ett antal företag hörde av sig till mig. Hur många det är det kan jag inte säga på rak arm, men det var ju
ett antal företag som uttryckte oro inför framtiden. Som jag sa tidigare så uppfattar jag att det som gjordes, det borde väl ändå ha varit bra. Alltså, vi löste den akuta kapacitetsfrågan samtidigt som vi sänker elnätskostnaderna i detta som Camilla Brodin kallar krispaket. Det måste väl ändå vara bra för branschen, trots allt. När det gäller kapacitet i övrigt så är det ju som, precis som ledamoten säger, så är ju kraftvärmen, det är ju en nyckelfråga. Alltså, vi måste värna kraftvärmesektorns konkurrenskraft över tid. En andra delen är ju investeringar i nät. Och då kan man ju ställa sig frågan, när man börjar titta på hur många miljarder det är som investeras just nu i näten. Och ändå har vi den här uppbyggda liksom behovet. Det tyder ju på en enorm skuld egentligen. Vi har inte investerat i nät som vi borde ha gjort tidigare. Och det är ju tragiskt, det kan vi inte göra så mycket åt. Men alltså, vi investerar ju så många miljarder idag så att det är snudd på svindlande. Jag tror, ta det inte för absolut sanning nu, men det är mellan 13 och 15 miljarder bara här i Stockholmsregionen de närmaste åren. Så hur mycket mer ska vi orka satsa på kort tid för att lösa detta? Hade det varit enkelt hade vi gjort, vill jag påstå. Och jag anser att kapacitetsbristen är kraftvärmen och nätfrågan. Så att den är... Tack så mycket. Tack för det. Camilla Brodin, Kristdemokraternas slutreplik. Varsågod. Tack, fru talman. Det är bra att du redogör för en liten del av de frågorna jag ändå ställde. Min fråga var, jag uppfattade som att du ändå här berättar att energiöverenskommelsen har fallit helt. Att det inte finns några partier som har någon överenskommelse kvar. Trots att vi bara är två partier i så fall som har lämnat den här. Och sen så undrar jag, på vilket sätt skulle det budet som ändå kom vara Liberalerna till gagn när man inte var beredd att samtala med samtliga partier? Ville man då bara samtala med Liberalerna? Jag förstår inte. Tack. Tack så mycket. Patrik Engström, Socialdemokraternas slutreplik. Ja, energiöverenskommelsen är inte död. Däremot är den ju av begränsad omfattning, minst sagt, när två partier lämnar. Och det bud, eller det dokument som skickades över till bland annat Camilla, så var det jag vill nog påstå att det var i stort sett alla krav som ni ställde som tillgodosedes utom ett. Det handlade om att subventionera kärnkraft. Och varför vill inte vi subventionera kärnkraften? Jo, för att vi vill prioritera välfärden. Tack så mycket. Då var replikskiftet avslutat och nästa replik går till Rickard Nordin, Centerpartiet. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Även om det var en bisats så tyckte jag att det var ju ändå välkommet att Patrik Engström lyfte tillståndsprocesserna. Det är ett stort problem. Det är en av de anledningarna att vi sitter i den kapacitetsutmaning vi har just nu. Det är ju väldigt långa ledtider. Det kommer till bland annat att bygga elnät. Jag är därför lite nyfiken på vad har Socialdemokraterna för förslag för att korta de ledtiderna och minska vinstståndsprocessernas omfattning? Tack så mycket. Patrik Engström, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Som Rickard Nordin mycket väl vet, så den utredning som kom i, om jag kommer ihåg det rätt nu, tidigt förra hösten eller i somras, som handlade just om detta, så bereds den fortfarande regeringskansliet, som det så fint heter. Så jag kan inte direkt svara på exakt vad som kommer att ske. Men jag kan ju konstatera, när vi träffar branschen, oavsett vem det är, så kommer den här frågan upp. Så det är helt uppenbart att lyckas vi göra ett antal, kanske till och med ganska små steg, men ändå i rätt riktning på detta område, så kommer det få avgörande betydelse för just det ledamoten Nordin tar upp. Nämligen hur vi ska hantera tillståndsprocesserna när vi bygger nya nät. Tack. Tack. Rickard Nordin, Centerpartiet. Slutreplik. Varsågod.
Tack så mycket. Ja, nu är det ju så att nätkoncessionsutredningen, den bedöms kunna minska tillståndsprocesserna med 1 till 2 år. Om man då går från 10 till 12 till i bästa fall 8 till 10, så löser inte det problemet. Och anledningen till att jag frågar är för att varje gång vi sitter i förhandlingarna inom januariavtalet så pushar Centerpartiet stenhårt som enda parti för kortare tillståndsprocesser, för snabbare och effektivare genomförande både på nätet, på industrietableringar, på produktion av olika slag, varenda gång. Och vi är ensamma. Vi är ensamma om att driva de här frågorna. Och om nätkoncessionsutredningen är det enda svaret Socialdemokraterna har, då är jag orolig. För då kommer vi inte komma framåt i det här. Det räcker inte helt enkelt. Det är branschens bedömning, det är också utredningsbedömning själva, att det här är ju bara ett första steg. Så har inte Socialdemokraterna några andra besked att ge, några andra förslag, då blir jag orolig. Tack så mycket, Patrik Engström, Socialdemokraternas slutreplik. Tack, fru talman. Jag kan meddela Rickard Norlin att jag stödjer han i det arbete i de förhandlingarna. För det är helt uppenbart, löser vi inte detta så har vi stora problem, inte bara på energiområdet utan på en mängd andra områden i samhället. För samhällsutvecklingen går så mycket fortare än vad tillståndsprocesser eller för den del vissa politiska processer gör. Så att det är en nyckelfråga för samhällsutvecklingen vill jag påstå. Och jag stödjer Rickard i de diskussionerna, även fast, fru talman, jag är inte med i de rummen. Tack. Tack så mycket. Och då var samtliga replikskiften avslutade. Vi återgår till talarlistan. Nästa talare för anförande är Rickard Norlin, Centerpartiet. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Tänk vad som händer i energivärlden. När vi hade den här debatten för ett par år sedan, det är ju inte så himla länge sedan, så fanns inte energiöverenskommelsen. Den skrev politisk historia i Sverige. Då var 5 partier eniga om långsiktighet, stabila spelregler och bra villkor. Energibranschen gjorde vågen och konfliktnivån hade sänkts. Äntligen skulle vi kunna ta bort den här frågan från den politiska dagordningen. Äntligen skulle det bli lite lugn och ro i energidebatten och trygga investeringar för de som vill satsa på ny produktion. I verkligheten så blev det ju uppenbarligen inte långsiktiga spelregler. I verkligheten så finns det partier som raserar långsiktighet och stabilitet för partipolitiska vinningar och kanske i brist på annan klimatpolitik utan att ens vilja komma till förhandlingsbordet. För sanningen är att idag skulle vi haft det första förhandlingsmötet. Idag skulle vi fortsätta diskutera de framtida utmaningar som vi ser. Det finns ett antal utmaningar. Men att då hoppa av diskussioner innan de ens har börjat, det visar ju med all önskvärd tydlighet att det var inte intressant att diskutera. Och att då i nästa andetag så här, bjuda in andra partier till samtal eller samtliga partier, då blir man ju lite fundersam. Vad är ett handslag för Moderaterna och Kristdemokraterna egentligen värt? Hur ska jag kunna lita på att man vill vara överens om saker och ting på lång sikt? När så fort det inte passar, då hoppar man av. För mig är det otroligt oförståeligt. Och det är inte värdigt. Det är inte värdigt den som vill ta ansvar och vara med och styra Sverige och ta ansvar för svensk konkurrenskraft. Energiföretagen gick igår ut och sa att det här avhoppet, det hotar investeringar. Investeringar som så väl behövs. Investeringar som kan tackla verkliga problem. Inte politiskt utmålade väderkvarnar. Verkligheten däremot, den bygger ju faktiskt istället väderkvarnar, eller ja, vindkraft. För inte ens de mest optimistiska scenarierna som vi hade för 3 år sedan, eller för 5 år sedan för den delen, kunde pricka hur bra det har gått sedan dess. De överträffas radikalt. Teknikutvecklingen är fenomenal. Det har aldrig varit så billigt att bygga solel eller vindkraft. Ny solel konkurrerar faktiskt ut befintlig kolkraft i stora delar av världen. Och i Sverige så byggs vindkraft på marknadsmässiga villkor. Notera, marknadsmässiga villkor. Det är kanske första gången i svensk historia som det faktiskt görs det med energiproduktion.
Och då är det väl någonting vi ska bejaka. Vi ska fasa ut elcertifikaten. De behövs inte längre. Men vi ska ju inte hitta på andra subventioner och politiska pekpinnar om vad vi ska bygga istället. För det som är så spännande är att den här teknikutvecklingen, och vi kan bygga på marknadsmässiga villkor och vi ser att det här är någonting som ska drivas på, då kanske det är så att el och energi i framtiden inte är någonting vi behöver hushålla med. Det kan skapa nya möjligheter som tillsammans med klimatförändringarna och botandet och stoppandet av dem kan skapa helt nya affärsmöjligheter. Men samtidigt så behöver ju såklart vägen bli så smidig som möjligt. Vi måste nyttja de systemen vi byggt och den verklighet som människor lever i. Vi kommer ju inte vara så att alla människor går upp i natten, mitt i natten och tvättar till exempel. Det är ju sånt som i så fall ska skötas per automatik. Men vi behöver en användarflexibilitet för att kapa effekttoppar, för det är ju det som har varit det stora problemet. Det är ju inte det att det inte har funnits el alla dygnets timmar till Malmö till exempel, där man har haft kapacitetsutmaningar. Det är ju vissa tillfällen. Och då är det ju ganska dumt att inte adressera just de tillfällena. Och det kan man göra med ny teknik. Vi ser ju de scenarion som Energimyndigheten har tagit fram. Att om vi låter just marknaden styra, ja men då kommer vi klara rätt mycket av de här utmaningarna. Om man låter elpriset variera, inte har en fast skatt till exempel som styr mot ganska dumma institutioner som ser till så att vi inte kan nyttja de prisvariationer som faktiskt finns. Ja, men då behövs inte subventioner till enskilda kraftslag. Och om vi låter marknaden agera och rensar regelverken, ja, men då kan vi få till nya affärsmodeller och frigöra användarflexibilitet. Och den där lagringen som Lotta Olsson innan pratade om för solenergi, den kan jag meddela att den finns redan. Vi lagrar ganska mycket sol till exempel i svensk biokraft, i den svenska skogen, som vi sedan använder i kraftvärmen. Vi kan lagra solelen i pumpkraft, i vattenkraft. Och så när det är väldigt mycket sol, ja men då lagrar man det i vattenkraftsmagasinen. Och sen har vi ju hela omställningen till elbilsystemet. Det är ju fantastisk potential i energilager, i de batterierna som finns där. Det här är inte en teknisk utmaning. Den är redan löst för länge sedan. Det här handlar om politisk vilja. Diskussioner om enskilda kraftslag, ja men den lämnade Centerpartiet bakom oss för 10 år sedan när vi gjorde Alliansens energiöverenskommelse. Vi sa att ja men fine, bygg kärnkraft om man vill det. Det har varit tillåtet i decennium. Men uppenbarligen vill ju ingen. Då tänker jag att det är ganska onödigt att öppna den diskussionen igen. Och det är lite spännande att de som vanligtvis då sjunger marknadens lov helt plötsligt vet vilken teknik som är bäst, vilken lösning som ska användas. Och kanske då glömmer bort vilka subventioner som krävs. Därför att marknaden har aldrig någonsin byggt ett sådant kraftverk. Men låt oss då istället fokusera på problemen och vilka lösningar som finns. De problem som finns i verkligheten och vilka lösningar som är bäst lämpade att hantera dem. Det hade jag jättegärna diskuterat inom ramen för en ny diskussion i energiöverenskommelsen. Vi har ju en lokal effektbrist, en kapacitetsutmaning i flera städer runt om i Sverige. Det har varit problem i Malmö och Stockholm, Uppsala har haft det länge, Mälardalen. Här finns ju riktiga utmaningar att ta tag i. Men då är det ju det man ska fokusera på. Flaskhalsarna i näten. Du kan ju producera hur mycket energi du vill. Men det hjälper ju inte om inte den är då inne i städerna. Men jag har nog inte hört någon föreslå vare sig stora vindkraftsparker eller kärnkraftsverk inne i centrala Stockholm eller Malmö. Det handlar ju snarare om flexibilitet och utbyggnad av näten, energieffektivisering, lokala marknader, de där tillståndsprocesserna där Centerpartiet har förslag på inte bara då kortare generellt utan ett grönt spår för miljösmarta investeringar. Och det är trevligt att Patrik Engström håller med oss. Men det räcker ju inte riktigt att en enskild ledamot i Sveriges riksdag gör det. Det vore ju bra om hans regering också ville driva den typen av frågor. För vi ser också en utveckling där vi på lite sikt kan få en del utmaningar kring systemtjänster till exempel och en del av den nationella effektbalansen. Ja, men då är det ju det vi ska tackla då. Då är det det vi ska sikta på. Och det är då vi måste titta på vilka lösningar som finns. Det är klart att kärnkraft är en lösning i så fall. Men det är ju inte självklart den bästa lösningen. Tittar man på hur man upphandlar systemtjänster i andra länder, ja, men då vinner batterier på frekvensregleringen till exempel. Vi ser ju att vindkraften kan leverera reaktiv effekt. Det säger de ju redan idag. Om vi bara efterfrågar det så löser vi det. Problemet är att än så länge så är det ingen som efterfrågar det. Och varför ska vi då politiskt bestämma att någon ska få betalt för någonting
som inte behövs. Den dagen vi har en brist, då är det väl rimligt att vi upphandlar den bristen i så fall. Och så får vi väl se vilken teknik det blir, istället för att politiken ska bestämma. Men vi kommer också behöva mer el framöver. Och då behöver vi ta ansvar för den omställningen. I andra delar av den här budgeten så ger vi ju stöd för att ståltillverkningen ska gå utan koldioxidutsläpp. Vi har satsningar på minusutsläpp där vi ser att Stockholm Exergi faktiskt den här veckan har invigt en anläggning som gör att man kan fånga in koldioxid från atmosfären. Det är pengar som vi har varit med och satsat. Och i den här delen av budgeten så gör vi också satsningar på att bygga ut laddinfrastruktur där den inte är marknadsmässigt lönsam. För att kunna vara med och ställa om. Det handlar om Norrlands inland, delar av Småland, Dalsland, Värmland. Ställen där det är ganska glest. Men där man kommer behöva de här grejerna för att kunna vara med och ställa om. Och slutligen, fru talman. Vi har haft en fantastisk utveckling i Sverige. Det här är nu som sagt kanske första gången någonsin som vi kan bygga saker på marknadsmässiga villkor. Låt oss då inte förstöra det. Låt oss bejaka den. Det kanske inte passar alla partiers politik. Men då kanske det är politiken det är fel på, inte marknaden. Vi i Centerpartiet kommer värna den gröna omställningen. Vi värnar svensk industri, svensk konkurrenskraft och hushållen. Det borde fler partier också göra. Och med det vill jag yrka bifall till betänkandet. Tack så mycket. Tack så mycket. På Rickard Nordins anförande har Lotta Olsson och Camilla Brodin begärt replik. Ordet går först till Lotta Olsson, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Det är spännande att höra Rickard Nordin och hans framtidsvisioner och vilka problem man faktiskt verkar ha tillsammans med den nya konstellationen med januariöverenskommelsen. Center pushar därför snabbare tillstånd och har svårt att få igenom det. Det vore väl jättebra att vi hade så en ny energiöverenskommelse eftersom det verkar vara svårt i det här sammanhanget att få igenom sådana saker. En bra sak att ta med. Rickard Nordin pratar också om att alla energislag ska bära sig själva samtidigt som solcellstödet verkar inte vara i samma regelverk, för det är ju faktiskt så att solcellerna behöver vi inte stödja längre. Och sen om det nu är så att man kan klara sig med solceller och med vindkraft, då vore väl Gotland ett jättebra område och låta vara helt självförsörjande på helt fossilfri och kärnkraftsfri energi. Men så ser det ju inte ut. Man vill ju tvärtom ha en ny kraftledning till Gotland, och det förstår jag, men det håller inte i praktiken. Vi är inte där än. Jag bejakar verkligen att man bygger ut batterier, att man bygger ut ny teknik och att det går väldigt mycket framåt. Men vi är inte riktigt där. Vi behöver fasa ut vindkraftscertifikaten. Det anser jag också. Det är jättemycket viktigt. Och om vi nu ska köpa in el och den inte finns, för det är ju faktiskt så att Tyskland har bara vindkraftsel också, är det då fossil gasel vi ska köpa in när vi ska handla ifall att vi inte kan producera själva? Det är många frågetecken här. Jag tror absolut att intentionen är god, men jag får inte den här ekvationen att gå ihop. Verkligen inte. Tack så mycket, fru talman. Tack, Rickard Nordin, Centerpartiet. Tack, fru talman. Nu ska vi försöka beta av ett par saker och kanske upplysa Lotta Olsson om lite saker. Vi kan ju börja med att vi handlar ju rätt mycket med el, både i Sverige och Norden. Ja, mesta importen sker av norsk vattenkraft, inte av tysk fossilel. Så jag tycker att det där kan vi nog ta och glömma med en gång. Snabbare tillståndsprocesser, värt att lyfta nya energisamtal. Absolut. Varför kom ni inte idag då? Ni hade ju möjlighet att komma dit och driva det. Det fanns en jättefin agenda som vi kunde diskutera. Men ni valde ju att inte dyka upp. Vad är problemet egentligen, Lotta? Och solceller och vindkraft? Nej, men det är klart att vi inte kan lösa allt med solceller och vindkraft. Det är det ingen som har påstått heller. Jag lyfter till exempel biokraften i mitt framförande, vattenkraften i mitt anförande. Det är ingen som tror att vi kan lösa allt med en sak. Men kombinationen är det som är överlägset bäst marknadsmässigt. Och det brukar ju vara någonting som Moderaterna tar fasta på. Man brukar ju vilja att marknaden ska styra, och vi ska fasa ut solcellsstödet också. Det står ju till och med överenskommet i budgeten att det ska vi ju fasa ut. Så jag ser inte vad problemet är. Och slutligen måste jag ändå säga, när man kommer till Gotlandskabeln så tror jag att Lotta Olsson får läsa på lite. För Gotlandskabeln behövs ju framför allt
för att Gotland vill exportera mer el och för att de befintliga kablarna är gamla och slitna, vilket gör att när man renoverar dem så orsakar man elavbrott. Det har ju ingenting med att man liksom inte man ska klara sig bara på sol och vind. Så jag tror att Lotta Olsson får nog läsa på lite på både handel och solceller och på Gotlandskablar, och så kan man ju dyka upp till förhandlingarna om man faktiskt vill igenom någonting också. Tack. Lotta Olsson, Moderaterna, slutreplik. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jag har absolut inget emot att Gotland får en kabel. Det är ju tvärtom Rickard Nordins politik som skulle innebära att Gotland inte borde behöva någon kabel, eftersom man kan lagra den energi man själv producerar. Och då måste väl Gotland vara ett ypperligt exempel för hur man i så fall skulle klara det här, om det vore så lätt och enkelt som Rickard Nordin säger. Det är ju faktiskt så att den norska vattenkraften, den kommer heller inte att räcka. Om vi ska titta inte bara i vår lilla cell här precis i Sverige, utan vi ska se det lite större, så är det faktiskt så att vi kommer inte att klara att använda riktigt fin el till allt vad det behövs. Ingen vore gladare än jag om vi kan ta kärnkraften från solen och använda, men det kommer inte att räcka, och därför blir jag jättebekymrad när man inte får ekvationen att gå ihop, för det är ju faktiskt så vi måste göra seriös politik. Och samtidigt, vi vill jättegärna samtala med många partier om det här och inte göra låsningar som vi faktiskt har gjort från. Tack så mycket för det. Rickard Nordin, Centerpartiet, slutreplik, varsågod. Tack så mycket, för talman. Nu tror jag att Lotta Olsson inte lyssnade på mig. Gotlandskabeln behövs för att man vill exportera, inte att man bara ska klara sig själv. Och det är ju Centerpartiets politik att driva den här Gotlandskabeln. Jag välkomnar att Ulf Kristersson faktiskt råkade nämna det i valrörelsen. Det var ju välkommet med tanke på att man inte har varit så himla tydlig innan. Jag vill ju gärna se den politiken på riktigt också från Moderaterna, inte bara när det kommer till valrörelsen, som vi också sett från Socialdemokraterna. Och när det kommer till balansen i det nordiska elsystemet, så ser vi också på Svenska Kraftnäts balansrapporter och deras nya modeller. De säger att vi har ett system framöver som är stabilare än när vi avreglerade. Det är inte ett problem. Lotta Olsson målar upp någon sorts verklighetsbild av att det kommer bli svart. Det gör det inte. Börja med att läsa balansrapporten för Svenska Kraftnät. Det så kan vi diskutera därefter. För de visar på en helt annan verklighetsbild än vad Lotta Olsson står i kammaren och säger. Tack så mycket. Då var replikskiftet avslutat. Nästa replik går till Camilla Brodin, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag hörde precis ledamoten Nordin här stå att säga att vi inte kom till förhandlingsbordet idag och att det var första gången vi skulle förhandla om de här frågorna. Vad jag vet så var det ganska öppet att vi framförde x antal frågeställningar redan i våras som vi ville förhandla om. Och detta gjorde ju att man såg att vi ställdes inför några utmaningar som vi ser framöver som inte fanns inom ramen för den energiöverenskommelse som ligger på bordet. Och här ville några av de andra partierna, inklusive Centerpartiet, inte ens diskutera de frågorna för att ni tyckte att vi måste genomföra det som finns på agendan nu. Först efter det så kan vi ta ansvar för Sveriges energipolitik. Och här tyckte ju vi någonting helt annat. Vi har upprepade gånger fört fram det här tillsammans även med Liberalerna till slut, när vi såg att vi får inte något gehör inom ramen för liggande energiöverenskommelse. Så det vill jag bara klargöra, att det var så historiebeskrivningen också ska beskrivas rätt. Sen var ju så att budet som vi fick innehöll ju inte något som tyder på att vi ändå kan komma i mål på något sätt att diskutera energimålet, uppdaterat sådant. Vi ser även att branschen vill också se en ny överenskommelse. Energiföretagen, som du refererar till, vill också se att det behövs en uppdaterad energiöverenskommelse, och några har även uttryckt att där kärnkraften också får en viktig roll. Och här handlar det ju inte om att vi enbart ska ha kärnkraft i Sverige. Här handlar det om att vi ser att vi behöver alla energislagen för att vi kommer att behöva mer el i framtiden, och att vi också tittar på de utmaningar som ligger. Så jag vill gärna höra ledamotens reflektioner på det här. Tack. Rickard Nordin, Centerpartiet, varsågod. Tack så mycket. Ja, i våras så ville man ha en utredning på 12 månader.
Det var det som var det stora kravet då, förutom ett antal punkter som man gärna skulle vilja få igenom sakpolitiskt. Dels har det ju inte gått 12 månader och dels var det så att i det budet, ett första utkast från regeringen som kom i fredags, så sa man att jo, men nu kan vi tänka oss att påbörja de här diskussionerna. KD hade ju själv sagt att fram till nyår har ni på er att komma med någonting. Och så väljer man att inte dyka upp på första förhandlingsmötet. Självklart har jag sympatier om man inte tyckte att första utkastet var tillräckligt bra. Det tyckte inte jag heller. Jag hade väldigt många synpunkter på vad man borde få med i det där. Jag tycker till exempel att vi borde diskuterat mycket tydligare om vi kan regionalisera fastighetsskatter till exempel. Det fanns inte med. Det hade jag ju tagit med mig till första förhandlingsmötet och sagt att ja, men ursäkta, här har ni listat upp vilka punkter ni gärna vill diskutera. Jag vill också diskutera de här punkterna. Det är ju ganska naturligt i en förhandling att man gör ett första utkast och sen diskuterar man det. Jag tycker inte att det är något konstigt. Det konstiga är att inte vilja dyka upp överhuvudtaget. Och för mig är det också ganska självklart att har vi gjort en överenskommelse innan vi gör en ny överenskommelse så är det väl rätt bra att vi slutför den första. Alltså hur ska Centerpartiet eller vilket annat parti som helst kunna lita på Moderater och Kristdemokrater om man inte är beredd att genomföra allt först som man var överens om innan man ska hitta på massa nya saker? Det blir en väldigt konstig ordning. För i så fall så kan vi ju, men så här, det finns ju rätt mycket som man skulle kunna tänka sig göra annorlunda som Centerpartiet tycker istället. Men vi måste ju börja med att avsluta det vi var överens om. Om man inte klarar av det innan man vill diskutera vidare, ja, men då har man ett ganska stort trovärdighetsproblem. Och det ser vi ju i punkt efter punkt där man väljer att hoppa av olika typer av förhandlingar istället för att faktiskt sätta sig vid bordet. Och vi kom inte ens till första mötet innan M och KD nu hade hoppat av. Tack så mycket, Camilla Brodin, Kristdemokraternas slutreplik. Varsågod. Tack, fru talman. Här står ledamoten och påstår saker att vi inte har diskuterat. Vi har ju diskuterat det här gånger efter annan och inte fått något gehör alls. Men ni pratar om trovärdighet. Det trovärdiga här är ju att man också tar sig an vad som är relevanta utmaningar och vill diskutera detta och har fört upp de här frågorna gång på gång. Vi ser även att vi har fört fram att våra myndigheter bör också leva upp till energiöverenskommelsen när det gäller att ha olika scenarier om framtiden där man inte har velat ge det uppdraget till myndigheter. Man har själva också varit en del av att också bryta överenskommelsen. Hur trovärdigt är det när man lägger de här skattepålagorna på kraftvärmen och på avfallsförbränningsskatten? Det är ju inte något som tyder på att trovärdigheten är speciellt hög hos regeringspartierna och Centerpartiet. Tack så mycket. Rickard Nordin, Centerpartiet. Slutreplik. Varsågod. Ursäkta, fru talman, men jag blir lite full i skratt. När man säger att man inte har fått något gehör och regeringen bjuder in till samtal och man väljer att inte dyka upp. Nej, det blir svårt att få gehör för sina åsikter då. Men man bjöd ju faktiskt in till samtal. Och att då inte välja att komma till förhandlingsbordet, ja, det är faktiskt ganska anmärkningsvärt. Men det visar väl på att viljan var viktigare att hoppa av än att faktiskt ta sig an de problem som finns. För jag delar Kristdemokraternas syn att det finns ett antal problem. Kapacitetsutmaningar, det finns utmaningar kring flexibilitet, elnät och massa andra saker. Men inget av dem löses ju med så här fjärde generationens kärnkraft eller ett uppdaterat energimål. De sakerna som Kristdemokraterna och Moderaterna la fram. De riktiga lösningarna, de diskuterar jag jättegärna. Men att hitta på saker som passar bra i opinionen för att det känns bra på en valaffisch, det är inte seriös politik. Och det håller jag mig för god för att diskutera. Tack. Tack, då var samtliga replikskiften avslutade och vi återgår till talarlistan. Och nästa talare för anförande är Arman Teimouri, Liberalerna. Varsågod. Tack, fru talman. Sveriges elproduktion är ett föredöme internationellt. Vår mix av vatten, kärn och vindkraft ger inga klimatutsläpp i elproduktionen. I nästan alla länder som används fossila bränslen i någon form för att producera el. Sveriges rena elproduktion är den huvudsakliga förklaringen till att svenskarnas klimatavtryck är betydligt mindre än i andra utvecklade länder. Historiskt har elen i Sverige också levererats pålitligt. Varje elkund överallt har kunnat känna sig trygg med att elnätet
har kunnat leverera oavsett när man haft behov av el. Systemet har också klarat av att nya kunder har anslutits. Men inget av det här är längre någon självklarhet. Utmaningen för Sverige är hur industrin, transportsektorn och andra viktiga sektorer ska göra sig fria från de fossila bränslen de idag är helt beroende av. Allt talar för att en omfattande elektrifiering kommer att vara en viktig del av lösningen. Prognoserna går något isär, men elanvändningen i Sverige ser ut som att öka från dagens 140 terawattimmar per år till ungefär 200 terawattimmar 2050. Den ökningen motsvarar en årsproduktion i kärnkraften. Politiken ska utgå från vad vi försöker uppnå. Utsläppen av klimatgaser ska bort till 2045 samtidigt som vi uppfyller övriga miljömål. Systemet ska leverera den energi vi behöver, när vi behöver den, där vi behöver den. Vi ska kunna lita på att systemet fungerar. Det gäller särskilt de där mörka och kalla dagarna då vi är som mest beroende av en pålitlig energiförsörjning. Vi liberaler menar att energipolitiken ska utgå ifrån behoven. Energisystemet ska planeras så att el och andra former av energi finns tillgänglig när den behövs och där den behövs till så låg kostnad som möjligt. Fru talman, den säkra tillgången på klimatneutral el årets alla timmar överallt i landet har länge varit en stark konkurrensfördel för Sverige. Särskilt som den svenska elen har varit billig. De ändringar vi gör i vår energiförsörjning måste göras på ett sådant sätt att systemet blir kostnadseffektivt och minimerar kostnaderna för kunder och skattebetalare. Liberalerna ser därför med oro på de energipolitiska målen. Målet om 100% förnybar elproduktion handlar inte om vare sig försörjningstrygghet, kostnadseffektivitet eller klimatnytta. Om de målen hade varit så viktiga så hade överenskommelsen istället pratat om fossilfritt. Det är därför glädjande att Moderaterna och Kristdemokraterna också nu går Liberalernas spår och lämnar också därmed energiöverenskommelsen. Fru talman, de elförsörjningsproblem som Sverige just nu upplever, framförallt genom att nya kunder på flera håll i landet inte kan anslutas till nätet förrän om många år, beror på en begränsad kapacitet i elnäten. Än så länge finns det tillräckligt med el. Men en el behöver också matas in i elnätet och redan till nyår stänger Vattenfall Ringhals 2 och ett år senare stänger man också Ringhals 1. De två reaktorerna producerar idag planerbar el motsvarar ungefär 10% av den svenska konsumtionen. Sverige och framförallt då södra Sverige blir än mer beroende av el, att el kan föras in från andra områden när vi behöver den. Antalet timmar per år vi behöver då importera smutsig el från Polen, Tyskland, Danmark kommer att öka. Väderberoende elproduktion måste alltid kunna balanseras med reglerbar produktion för att täcka användarnas efterfrågan när produktionen inte motsvarar behovet. När två reaktorer nu stängs ner samtidigt som vindkraften fortsätter expandera ökar andelen väderberoende elproduktion i Sverige kraftigt. Vi blir därför beroende av kol- och gaskraftverk i våra grannländer, att de står redo och startar när vi behöver dem. Principiellt hade de här kraftverken lika väl kunnat stå i Sverige. Och då hade vi aldrig kunnat kalla vårt system för 100% förnybart. Regeringen saknar svar på hur varje elkund ska kunna känna sig trygg med att varje timma på året får den el man behöver. Istället hänvisar man till att Sverige som helhet över året producerar mer el än vad vi använder. Och låt mig då ta ett litet exempel. För om regeringen hade varit en glassproducent så hade man på samma sätt kunna försöka bortförklara brist på glass på Skånes stränder en varm sommardag i juli med att det kommer finnas billig glass i Luleå när snön börjar falla. Och jag ska säga att Liberalerna anser att vi måste själva bestämma när vi vill ha glass eller för den delen el. Kärnkraften har en viktig funktion i kraftsystemet. När viktiga samhällssektorer elektrifieras och el efterfrågan ökar blir tillgången på planerbar elproduktion än viktigare. Fru talman, Sverige behöver en ny plan för hur Sverige ska ställa om till fossilfritt med stärkt konkurrenskraft och utan att försörjningstryggheten ska försämras. Vi behöver en ny energiöverenskommelse och där har det varit klädsamt ifall regeringen har bjudit in till en bred överenskommelse eller breda samtal. Och det skulle vi behöva göra för Sverige, för industrin och framförallt för klimatet. Tack. Tack så mycket för det. Och då finns det inga fler anmälda talare.
Är debatten därför med anledning av näringsutskottets betänkande 3, utgiftsområde 21, energi, avslutad? Svaret är ja. Och därmed är